De är badvakter. De har ett lugnt jobb i solen. Tills olyckan är framme. Baywatch, onsdagar klockan 8 i TV4. De bor vid världens ände, isfolket, och lever fortfarande av jakt och fiske. Nordamerikas indianer kallade dem för eskimoer eftersom de åt rått kött. Själva kallar de sig inuiter. Följ med oss till Beringsund, till sälar, valjakt och en kamp för livet. Naturen, TV4, onsdag 21.00. Imorgon kväll klockan 9, alltså Naturen. För er som missade gårdagens resumé av Kärleksbarnets första avsnitt kan jag meddela att imorgon så börjar vi sändningarna klockan 16:15 med den resumén. Och därefter så fortsätter lokal-tv. Sist imorgon kväll då bjuder vi på livekonsert med Judas Priest och Alice Cooper. Men nu tackar vi för ikväll. God natt och sov så gott.